Ja. Patrik Nilsson ska få sig en duvning. Och vilken atlet han är ändå. Han är liksom här innan utsatt tid. Jobbar lite själv. Ja. Men han vet ju inte vad som väntar heller. Kolla fan. It feels good, man. It feels good, right? Yo. I'm in the light at the end of the tunnel. Paper stacks, yeah, I got them in the bundles. Harry Potter breaking bread with the muggles. They said I wouldn't make it. Now they looking puzzled. They said I wouldn't make it. 12 trehundringar. Progressivt. Det är svårt i början att liksom hålla farten. Det är hela tiden svårt. Så det är det som en 20 är lugnt, en 19 är lugnt. En 17, en 18 börjar man ju hitta feeling, men du får inte ha för mycket feeling. Och så en 16, en 15 börjar bli hårt, för då är det också, har du simmat? Fet. I just do see you later, no goodbyes. New flows, new highs, to the dark clouds, see the blue skies, it will be I, just you wait, it's a new day, riding the storm like